Jaha, ja. Står jag i klassrummet nu? Ja, vad jobbigt. Ni är ju inte här. Ni kommer snart. Om vi säger så här då. Västrom faller 476 efter vår tideräkning. Efter 476 bryter ut massor av småkrig. De här småkrigen, i dem så förstörs jättemycket av det romarna har byggt upp. Till exempel handelshus, framförallt vägar. Och det får en påverkan på hela området. Handelsvägarna, alltså väldigt bra vägar som man kan transportera vagnar med varor från olika delar av Europa och Asien, förstördes. Så att nu var det mycket svårare att ta sig fram med handelsvagnar egentligen. Så att efter 476 så kommer det in mindre och mindre varor till städerna. Och till slut så kommer det inte in så mycket varor överhuvudtaget, så att folk kan inte gå till marknaden och köpa mat. Vilket gör att folk då börjar svälta. Vilket i sin tur leder till att folk måste flytta ut från staden, ut på landsbygden och börja odla mat själva. Och vissa städer, de blir nästan helt folktomma på grund av att folk måste flytta ut för att skaffa sig mat. I de tidigare filmerna så har jag pratat om, och under lektionstid har vi pratat om, uppfinningar under den här tiden och vilka konsekvenser de har fått. Vi har alltså bogselen till hästarna som gör att de kan dra 4 till 5 gånger mer än vad de har kunnat gjort tidigare när de hade strypselen. Vi har vind- och vattenhjulet som kunde ersätta 80 personer som stod och malde säden till mjöl. Så gjorde det ett mekaniserat verk det där jobbet istället. Och då kunde 80 personer gå ut och jobba på fälten. Och så har vi plogen som gick djupare ner i marken så att man kom åt den bördiga jorden där det liksom växte som bäst. Och de här uppfinningarna som man började använda under 7, 6, 7, 8, 900-talet fick ju såklart konsekvenser. Och de konsekvenserna var att helt plötsligt så började man producera jättemycket mat så att man fick ett överskott som det kallas. Och ett överskott betyder att om vi behöver 10 limpor för att den här familjen ska ha mat så vi klarar oss och vi producerar 20 limpor, då har vi ett överskott på 10 limpor. Och då kan vi ta de här 10 limporna och sälja dem. Så i och med att man börjar använda de här uppfinningarna och man börjar producera mer, så börjar man få handelsvaror igen. Då behöver man inte ha grejer som kommer från Medelhavet till exempel. Och man hinner såklart bygga upp lite vägar också. Men framför allt så är det så att uppfinningarna som sätts i verk, som man börjar använda under den här perioden, de här hundratals åren, påverkar att produktionen ökar. Och då kan man sälja liksom brödsäd, mjöl, kött, mjölk, ost, honung, vin, sådana grejer. Så att handeln tar fart igen mot 1000-talet och då vänder den här mörka perioden som västra Europa har varit inne i. Och när den här perioden vänder, när handeln tar fart igen, då helt plötsligt börjar de här städerna kunna rymma mer människor igen. För då kommer ju in mat till städerna. Och till och med så att man grundar nya städer på flera olika ställen över hela Europa. På så sätt så kan man säga att Europa var nere i en svacka 476 efter vår tideräkning. Men vid årtusen, då har det här vänt och så har man en uppåtgående trend istället. Nu går det bra för Europa. Nu föds det mer barn. Vi har mat så vi kan mätta allihopa. Det är kanske så att folk inte behöver jobba ute på åkrarna för att vi får så mycket mat. Så då kan de jobba med andra saker. Då kan de bli skomakare. De kan jobba med sömmer, alltså de kan bli sömmerskor, vad heter det, när man syr kläder. Ja, men ni förstår. Det finns massa nya yrken som man kan hålla på med. Vilket gör att Europa går mot en ljusare tid. Där är vi nu.